Ja, minnesstunden fortsätter här utanför Borås Arena. Fortfarande väldigt, väldigt många människor som har kommit hit för att delta i detta tråkiga besked om att Claes Ingesson, en av våra stora spelare och ledare, har så tragiskt gått bort idag. Och Anders Svensson, vart går dina tankar en dag som denna? Ja, det går ju framförallt till Claes familj och fru och två barn. Det är de naturligtvis man tänker mest på. Hur illa visste du att det var? Jag fick väl reda på för, ja, det är väl knappt 2 veckor sedan att det var ganska illa. Sen jag kanske inte trodde att det skulle gå så här fort. Och man hoppas ju hela tiden på något mirakel att det ska vända. Men så att, även om man har vetat om att det har varit väldigt illa, så känns det ju. Känns det ju som en käftsmäll och det kom som en chock i morse här, men ja. Om man ser sig omkring här så är det väldigt många människor som har samlats utanför Borås Arena. Vad säger du om det? Ja, jag säger lite om vilken fantastisk människa Claes var. Han påverkade ju och spred en glädje och energi hos alla runt omkring honom. Och det och många andra saker som jag kommer bära med mig resten av mitt liv. En fantastisk upplevelse att få vara så nära honom under den tyvärr alldeles för korta tid. Ja, hans storhet som fotbollsspelare och som människa? Ja, det var ju en kämpe både som fotbollsspelare och som människan. För mig en förebild. Jag växte upp och tittade på honom som fotbollsspelare och sen har fått lära känna honom som människa och sprider en otrolig glädje och energi runt omkring sig och kräver mycket. Han kan också skoja. Helt enkelt en av de mest underbara människor jag någonsin träffat. Och lika stor kämpa han var på planen, lika stor kämpa var han när han kämpade mot cancern. Ja, det är ju så. Han har ju kämpat och slitit oerhört och aldrig någonsin har han klagat och gnällt över smärtor eller någonting, och han har haft fokus på allt och alla runt omkring istället för på sig själv. Så det känns bara så fruktansvärt orättvist. Ett stort tomrum. Ja, det går aldrig att fylla. Det finns ingen som Claes. Det finns ingen. Vi får bara försöka bära med oss allt som han har lärt oss och allt han har pratat och kämpat för, och försöka hedra honom på och göra det som han ville att vi skulle göra. Ja, hur ska ni i föreningen gå vidare efter det som hänt? Ja, jag har inget svar på det just nu. Just idag känner jag bara en otrolig sorg och tänker framförallt på hans familj. Något annat. Jag har ingen ork att tänka på något annat. Tack, Anders Svensson.